Sjöfarten är väldigt intensiv i Östersjön. Det handlar om oljetransporter, det handlar om transport av varor, passagerarfartyg, men också om fritidsbåtar. Miljöproblemen med sjöfarten är ju, det som man ofta tänker på är den här risken av att det skulle hända en stor olycka. Och då har vi olja i vattnet och lätt når det kusten. Så att tryggare sjöfart, bestämda rutter som fartygen ska röra sig på, det är en sak. Men det handlar också om fartygens avloppsvatten, avgaser, barlastvatten. Det vill säga barlastvatten, att det kommer främmande arter i Östersjön. Och avgaserna, det innebär också att det är kväve och fosfor som når havet. Och här, och avloppsvatten handlar om det att de inte får släppas ut i havet, utan att de fartygen hämtar det till hamnarna. När det gäller fritidsbåtar så är det viktigt att man inte tömmer septitanken i havet, utan att man alltid tömmer den i hamn. Det är också viktigt att man inte skräpar, slänger skräp från båten eller lämnar skräp ut på holmar och kär. För det hamnar i havet förr eller senare. Och sen en bra sak att tänka på är det att man föredrar mekanisk putsning av bottnarna istället för så här giftmålfärger.